Andreas, nu är vi här igen, vecka 10. Du kommer direkt från ett möte med massa olika intresseorganisationer vad gäller leder och mountainbike. Vilka var där då? Ja, men det var ett gäng stigbyggarentusiaster från lite olika ideella organisationer och en träff som Cykelfrämjandet höll i där vi har pratat om leder med tillhörande markeringar och graderingar. Viktig fråga. Både från som jag också funderar på att liksom implementera i den här utbildningen så att de här graderingarna då matchar utbildningen på något sätt och rimmar. Man kan ställa sig frågan så här, men vad har leder med det här projektet att göra egentligen? Men alltså, det är ju här någonstans som vi har många möten mellan vår cykling och andra intressenter i skogen, och då vill vi få det här rätt från början. Så är det verkligen, och det är en återkommande fråga nästan dagligen när det handlar om vart man får cykla och vem man ringer och hur bygger man en stig och vilken typ av skylt sätter man upp och lite sådana här saker. Så att det känns som en fråga som vi kommer att knåda under hela året faktiskt, med stor försiktighet, så att det inte är så att det här ökade cykelintresset liksom leder till ökade konflikter i skogen. Det är precis det vi vill undvika, att det blir lite ordning och reda. Och vi har ju, mountainbike kommer ju med på Tankesmedjan, Naturvårdsverkets stora träff. Så att, ja, vi kommer ju återkomma flera gånger här. Sen så har vi ju fått upp en massa utbildningar för ledare. Vi har lite drygt 80 platser nu som ligger uppe på webben. Så att det är bara att anmäla sig om ni har ledare som vill bli mountainbike-ledare. Och här i slutet på mars så kommer vi få upp Google Ads-grejen. Så att börja lägga in era aktiviteter och lägga upp dem på webben så att de som söker mountainbike-frågor, vilka de kommer börja göra den här nu i april, när snön har smält och sådär. Så kommer de hitta era aktiviteter på webben. Vad är det vi ligger framåt här då? Det börjar droppa lite grann ifrån taket. Och det gillar vi, va? Ja. Vi får lite vårfeeling. Men vi har en cykelmässa nästa helg. Den stora svenska cykelmässan i Kista. Där är vi med, inte med någon monter, fast vi finns med i lite andra sammanhang där. Du kommer ju bli intervjuad på stora scenen om det här projektet. Exakt. Inför hela cykelbranschen. Så då får ju folk reda på att finsömmandet är på gång i mountainbike. Precis, just så. Ja. Vad är det för någonting, har du tänkt på vilken, vad är det viktigaste grejen du vill ha fram? Vad är det som ska komma ihåg när man kommer därifrån, måste man lyssna på det? Jag vet ju, sen jag har på att säga mitt tidigare liv, men i mitt tidigare jobb som redaktör där och förbundskapten, så vet jag att det finns en väldigt stor efterfrågan runt om i det fallet då i det så kallade Cykelsverige, när det handlar om barn och barns relation till cyklar och hur man ska lära dem att cykla. Det finns en ganska stor plats att fylla där, det vet jag, och det är det vi försöker göra nu. Så att det är väl den signalen som jag vill skicka ut, att nu ligger Friluftsfrämjandet bakom en ganska ordentlig satsning på mountainbike med målgruppen barn då. Så det hoppas jag få sagt till dem som inte vet om det redan nu, och det tror jag kommer att bli uppskattat faktiskt. Ja, så att kan du säga så här, välkommen till cykelmässan. Just så, precis. I Kista. Mm. Det är lätt bekant. Ja. Jag tror det. Satsa på det. Ja. Så ses vi. Vecka 11. Hej, hej.